1, 2, kör! Kvällens sista lopp galopperar i starten. Det gör 4 Papillott. Ställer sig inte heller. Till tät 7 Miss Joe. Följs då av 1 Safari Park. Först i andra spår 5 av Per Girl. 3 på innern 8 Magic by Mail. Som femte sen då 3 Boom Boom Becker. Här är den i kön, Boom Boom Becker. Det var 9 Dex Dynamite. På väg upp för passering 500 meter samtidigt som Berg övertar 18,3. Av Per Girl, nummer 5 då i tät. I rygg 7 Miss Joe. Sen 1 Safari Park. Först i andra 9 Dex Dynamite. Som femte, eller fjärde på innerspåret ska vi säga. 8 Magic by Mail. Utvändigt om den 2 Albir. Avslutar det hela, gör 6 Glorious Tuma tillsammans med 3 Boom Boom Becker. 5 av Per Girl på väg upp för passering då 1000 meter. Kommer dit på 16,7. Strax ut på slutrundan snett utvändigt fortsatt 9 Dex Dynamite. I rygg på ledaren 7 Miss Joe. 3 invändigt 1 Safari Park. Snett utvändigt där 2 Albir som i sin rygg har 3 Boom Boom Becker. Oförändrat i övrigt som 4 på innen 8 Magic by Mail och bakom den 6 Glorious Tuma. Berg då ute på sista långsidan leder med 5 av Per Girl. 7 Miss Joe hänger med fint där bakom. 9 Dex Dynamite börjar väl att få lite småjobbigt. 1 Safari Park med sparat som trea invändigt på gång nu via tredje spår. 3 Boom Boom Becker med i det angreppet 6 Glorious Tuma. 5 av Per Girl i sista sväng. 7 Miss Joe hakar på där bakom. 3 Boom Boom Becker närmar sig attack i tredje från 6 Glorious Tuma. Samtidigt som 5 av Per Girl rycker undan här inne på upploppet. Boom Boom Becker försöker att ta upp jakten så även 6 Glorious Tuma. Sen lucka för 1 Safari Park. Alla är för sent ute. Vi avrundar med en stall Gaffelbyhäst. 5 av Per Girl, Robert Berg. Stall Gaffelby. Ja, ett välkänt stall på Bergsåker genom många årtionden. Och Robban och Per Girl på rätt spår igen. Ja, det är hon. Hon har fått en månad paus nu och det känns väldigt spännande bra tycker jag. Såg ju lättsamt ut på upploppet, ryckte undan. Ja, nej, men hon fick springa på lite 200 meter här och det var på ett bra sätt. Hon har tidigare kanske varit lite smårull och sådär, men idag var det till och med åt andra hållet så det är positivt. Ja, tack för kvällen hör du och god tur upp i Umeå fredag dag. Ja, det var ju bra genrep. Jag vet inte om det är så bra, men det gillas att vinna lopp. Grattis, tack.